Ja, hörni, så här kan det faktiskt se ut. Ja, i alla fall om man har turen att vinna bilen. Men nu, hörni, tycker jag att vi skyndar oss upp till studion för att se hur vinnarna i Horn reagerar när jag kommer med lite glada nyheter. Hej, Karina. Hej. Hur mår du idag? Det är bara bra. Semester fortfarande. Ja, vad härligt. Och så bor du i Horn. Ja, det stämmer. Vad är det bästa med Horn då? Det är naturen, absolut. Och vad gör du i naturen då? Ja, vandrar eller plockar svamp. Då är det ju så här, med, om man är svampplockare, då, visst är det så? Man berättar inte liksom helst för någon om man har hittat ett litet ställe. Är det så? Nej, det gör man inte. Nej, det är lite hemligt alltså. Det är hemligt. Ja, okej. Okay. Nu ska du sätta sprätt på lite extra pengar som du kanske inte har räknat med då. Vad tänker du att du ska göra? Ja, resa vore ju kul. Vart reser du helst då, om du får bestämma? Mest har det nog varit solresor eller vandra någonstans. Ja, men du, det låter väl härligt med både solresor och kanske en vandringsresa. Var det nu än kan bli då. För idag, Karina, så vinner du på din lott 39 261 kronor. Åh, vad kul! Ja, vad härligt. Kul. Knappt 40 000 får du sätta sprätt på. Ja, det var roligt. Det ska du nog klara av, tänker jag. Ja, det är nog inga problem. Jag tror att det kommer gå jättebra. Stort grattis och ha det så kul med pengarna. Hej då! Hej då! Hej på dig, Göran. Kul att se dig. Hej på dig. Jag ringer ju dig helt enkelt för att du är en av våra vinnare den här gången. Och det är ju också din fru, Birgitta. Henne hade vi inte turen att få med i bild, är det så? Nej, hon vill inte vara med. Men vi har med dig och det tycker jag är jättetrevligt. På dina två lotter, Göran, så vinner du idag 78 522 kronor. Tackar. Det fina nu i kråksången, det är ju att din fru Birgitta, hon vinner på sin lott 39 261 kronor. Det betyder att ni totalt har vunnit 117 783 spänn. Tack. Tack själv. Du, stort grattis, Göran. Och Birgitta, du får hälsa så mycket till henne. Och tack för att ni är med i Påsklotteriet. Ha det så bra nu då. Tack. Hej, Susanne. Kul att se dig. Hej. Roligt att du ringer. Och jag ringer dig för att du är en av våra vinnare den här gången. Horn verkar ju vara en riktig turort alltså. Ja, det är roligt att vi får vara med någon gång. Ja, det tycker jag också. Hur länge har du varit med på Påsklotteriet? Jag tror jag har varit med sedan det började. Oj, en hedersgäst jag får prata med idag. Vad trevligt. Varför gick du med i lotteriet då en gång i tiden? Det var väl både för att det gick till välgörenhet och att man kan vinna. Det är exakt så själva tanken med lotteriet är. Du, nu är det så här, du är en av våra vinnare den här gången. Och du har två lotter hos oss. Så att du vinner en liten trevlig summa som du ska få sätta sprätt på. Nämligen 4446 kronor. Jaha, ja, får man tacka för. Ja, det tycker jag. Vad gör du för sådana pengar? Då åker de rätt in i hushållskassan eller har du något specifikt? Det vet jag inte än. Jag har faktiskt ett förslag på vad du skulle kunna göra med pengarna. Jaha. Mm. Vad ska jag göra då? Ja, om du vill så skulle du kunna köpa bensin till exempel. För Susanne, du har nämligen utöver dina 4446 kronor dessutom vunnit en Volvo XC40 T4 laddhybrid värd 499 800 spänn! Oj! Grattis! Tjoho! Ja, det blev ju två glädjetjut där, va? Nu är det någon som har suttit och gömt sig hela samtalet men som inte kunde hålla sig. Vem var det? Var det mannen kanske? Ja, det var mannen. Vad heter mannen? Ulf. Ulf? Men Ulf, kan man inte få se dig? Ulf. Tjena. Tjenare Ulf, du ser också glad ut. Ni har precis vunnit en bil för 500 000. Vad bra, då får jag ju åka med lite nu. Ja, exakt. Ulf och Susanne, stort grattis till drygt 4000 kronor och sen en bil. Härligt, tack så mycket. Tack. Jättehärligt. Hej då. Hej då.